allihopa. What's good? Tjena allihopa, det är Felix, det är Ogge. Det är Omar. Och självklart så är det Oscar. Ja men vad kul att du också Yes. är med här. Välkomna till Foodpodden, formellt sagt. Kul ju, Ja, ska bli roligt. det ska bli roligt. Jag måste säga spontant att stämningen och känslan i våra blickar idag är lite annorlunda. Men jag reflekterar lite över det, jag tycker det är ganska skönt att vi är lite trötta idag, lite sega. Det kanske behövs för att vi ska kunna föra ett vettigt Samtal. Eller vad tror du, Oskar Enestad? Att vi är lite mer avslappnade, Ja. syftar du på. Alltså jag har så fruktansvärt ont i min kropp idag. Det syns lite på det och så här, och du är väldigt speciell när du är trött. Ja. För att det är så här, man kan knappt kommunicera, man kan inte dra skämt med dig. Nej, jag vet. Då säger du bara så här: va? Och du blir typ arg, du blir så här: jag förstår inte vad fan du säger. Nej, men det är inte något personligt till dig, Felix. Nej, det är inte okej, det. men det är något man lär sig med dig. Yes. Men ni lyssnar i alla fall på Foodpodden. Och vi tänker väl börja med att presentera oss, för att det är ändå första avsnittet. Yes. Fan, vad säger man? Jungfrufärd, vad heter det? När man drar ut, tar en båt ut till havs, jungfrufärd. Har det någonting med första gången eller vadå? Ja, Mm. jungfru... Premiär kan man också säga. Ja, det här var en jungfrupodd. Eller Ja. tar podd oskuld nu. Ja, men Bra, det där gillar jag, rationellt. Tack, det var genomtänkt och roligt. Ja, bra. Vi har tagit våran podd oskuld idag. Yes. Kul att vi alltid gör allting tillsammans. Mhm. Men låt oss börja med att presentera oss själva. Vem fan är du? Jag heter Felix Samman. Och jag är F1 då, och det är en liten parentes om ni inte har fattat det. F-O-O-O. Det är våra namn, första bokstaven i våra namn. Hamsten i rummet, hamsten i gruppen säger du ibland, Oskar Enestad. Jo, det jag menar med det är basically att du pratar jävligt mycket. Okej. Pratar hamstrar mycket alltså. Och du ser ut som en Är hamster. det något man säger? Ja, eller i alla fall, det lärde vi oss när vi var i USA och gjorde radio. Att man är the guinea pig in the room om man tar lead i en radiosändning. Ja, det är så. Ja, så. Intressant. Okej, hamsten heter Felix Samman i alla fall, och det är jag, är 18, för jag fyllde faktiskt igår. Grattis i Tack. efterskott. Grattis, Felix. Vill du att vi ska sjunga eller? Nej, kanske inte. Nej, ni gjorde inte det igår heller. Nej. Jag behöver inte göra det nu. Nej men jag är 18 och jag är född i Sverige. Hur ska jag beskriva mig själv? Vad har du för intressen? Dans och sång har jag haft sedan jag var 4 år. Mhm. Och teater, skådespeleri. Så jag är en sån där estetisk grabb, har en estetisk mamma. Men sen så har jag väldigt stort intresse för fotboll. Jag har faktiskt spelat fotboll back in the days. Så skulle jag få välja att inte vara musiker eller artist liksom inom musiken, så skulle jag nog, fast det är ju jävla för sent nu, men jag skulle ju nog vilja vara fotbollsproffs. Älskar Messi, håller på FC Barcelona. Inte så mycket för svensk fotboll, förlåt, men så är det faktiskt. De är sämst. Nej men, Ja, men bara kasta skit på Sverige. ja. Nej, no offense liksom. Nej Vad men gör så det här, då? så här, det går inte att jämföra, men vad fan, det är fortfarande, allsvenskan är intressant att kolla på, absolut. Vi har en intressant supporterkultur också. Nu låter jag som en sport. Och nu byter vi namn till Fotbollspodden. Ja, precis. No. Nej men för fan, det är jag, det är Felix. Det är du. Jag är inte stressad, så fortsätt. Oskar, du kan köra. Jag är färdig. Ja, fan, hej Felix, kul. Men trevligt att Tack för det här. träffas. Det känns Hoppas det var jättekul. en bra presentation, målande bild fick Ja, ni om absolut, du sätter ju press på mig nu för jag kan inte prata sådär Nej, okej. länge liksom. Nej, Jag heter ju Oskar då. Ganska tråkig person. Går upp imorgon, tar mig kaffe, det låter ju lite jobbar. som det är den här morgonen, så låter vi lite tråkiga. Ja, men vi jobbade hårt igår och det var liksom Ja men just det, Ja, i alla fall, Oskar heter jag. Jag är 19 år. Vad är det som är årar? vårar. Vårar. Vad sa du? Årar. Ah, ja, Vårar? skit i det. Vårar, du har levt i 19 vårar. Ja, 19 år i alla fall. Jag vet inte. Herregud. Vad har du för intressen, Oskar Enestad? Så det var det jag skulle svara på. Jag har många intressen faktiskt. Du gillar hundar? Jag älskar hundar. Och jag Han är hundfan, gillar att ta det lugnt typ. Och livsnjuta och ta vara på tiden och bara så här. Äta på restaurang. Jag gillar att käka på restaurang. Jag älskar mat. Jag har jättestort intresse för mat. Men det är jag i alla fall. Det är liksom, ja, jag njuter. Det är jag bra på. Omar då?
Mitt namn är Omar. Jag är faktiskt inte arab. Om ni trodde att, eftersom att Omar är ett arabiskt namn. Ja, Amar också kan man heta. Nej, men Amar är ju Omar fast på arabiska. Omar. Aha, okej. Omar. Okej. Amar. Amar. Ja. Ja. Men jag är inte arab, jag är faktiskt från Latinamerika, född i Venezuela. Jag kom till Sverige när jag var 7. Idag är jag 17 år, snart 18. 12 november. Bra. Hoppas att ni säger grattis. Men i alla fall, Ja. jag älskar att sjunga. Mm. Sjunger 24 timmar om dygnet, typ. Jag älskar djur. Jag älskar mat. Apropå att du sjunger. Ja, vadå? Vi hade en diskussion igår, du och jag. Att jag tycker att du alltid sjunger i fel tillfällen. Just det. Du verkar inte hålla med mig. Eller- Håller du med mig om att du har en väldigt hög volym i din röst? Jo, Mm. det håller jag. Håller du med mig om att, eftersom att du sjunger hela tiden, så kan du, till exempel om man är i samma rum, du behöver inte ens vara med i samtalsämnet, men om man är i samma rum och så börjar jag prata med Oskar här om något viktigt, och så börjar du sjunga Ja, jag vet. jättehögt. Du tror inte det att det är jävligt irriterande? Jo, men det är ingenting jag kan rå för direkt. Det bara hoppar ut ur mig liksom. Jag har ett jätteviktigt budskap till dig, Omar. Vadå? Och det är, tänk efter, före. Alltså innan du utför en handling, tänk på handlingen, om det är rätt tillfälle. Det är det jag är proffs på att göra, alltså att inte tänka innan jag gör någonting. Berätta lite om dig, Ogge. Ogge, ja, jag kallas ju Ogge, men jag Ja. heter ju faktiskt inte Ogge, jag är inte döpt till Ogge. Jag Nej, är döpt precis. till Oskar heter jag egentligen, Helvete. Oskar Molander. Och anledningen till varför jag kallas Ogge överhuvudtaget är ju för att vi är 2 Oskar i gruppen. Ja. Så Du fick ta Oskar nummer 2 först. jag fick ju det, för att Oskar drog den här linen. Pax inte smeknamn, Ja man. därav heter jag Ogge. Nej men så det är helt okej, eller? jag tycker om Ogge. Mm. Så, ja, det vi diskuterade lite Mm. förut. Mm. Jag skulle beskriva mig själv lite med fint ord, att skulle nog säga att jag är en introvert person, Mm. fast tycker om att vara extrovert. Förstår du vad jag menar? Tala svenska, invandrare, jag fattar inte. Ja. Och nu kommer jag säkert säga någonting fel, jag läste inte all text och Nej, sådär. du Jag är inte kanske så ska googla påläst upp det där igen. om det där verkligen stämmer, men som jag ser det som en introvert person, en person som är ganska bekväm med att vara själv och sådär. Inom sig, Ja men lite med såhär inom hörlurar sig, på, precis. med hög volym. Ja, med jag musiken. lyssnar väldigt mycket på musik och sådär. Och en extrovert person är en sån som är väldigt social av sig och behöver mycket umgänge liksom. Och jag är lite blandning av båda. Okej. Fanns det inte något så här du sa någonting? Ja att det precis, fanns och då något läste jag mellanting. att blandningen av dem är ambivert, om jag Ambivert. uttalar det rätt. Ambivert. Ja, precis, det är kanske det jag är. Jag tycker att extrovert stämmer in lite på mig då. Ja precis. Men jag har en liten grej där som jag reagerar på när du börjar snacka om de där grejerna, att jag gillar inte riktigt det här med att placera sig i ett fack. Det känns som att det är många som beskriver sig som med nästan ett uttryck, och så är det som att alla är så. Det är som alla som har ADHD till exempel. Alla är ju inte likadana, alla har inte samma. Nej, jag förstår vad du menar. grej. Nej, och jag tror det är därför jag sa att jag är introvert i vissa stunder, fast i andra stunder så är jag väldigt extrovert. Okej. Och därför så placerar sig varken i någon av dem Något egentligen. fack, utan du vill mer vara så här Lite både mitt och. emellan. Så tycker jag man var i skogen och göra livsnjuta Skogen? grejer också. Skogen? Som skärgården tycker jag är nice. Och Ja, segla och sådana grejer. vi får ju inte glömma att säga att du bor på Lidingö och jag Jag bor bor på på Lidingö. Värmdö. Precis. Så vi är öpojkarna. Yeah. Ja, jag vet inte vad man mer ska säga. Nej. Nej, jag tycker det lät bra. I work out sometimes. Ja, det är ju viktigt att få med. Men vi är ju med i en grupp, vi 4 bildar en grupp. Vilket också är ganska viktigt eftersom att den här podden heter just Fotpodden. Ja. Och det är ju vi 4 som... Vårt gang name. Exakt, det är vårt gang. Men vi, vad gör vi? Vi gör ju musik. Ja, Vi är musikanter. musikanter. Yes. Eller artister, men det, Ja, det kan man ju se på, jag gillar inte ordet artist men Varför inte det? artist kan man vara, jag tycker det konstnär låter också. skittöntigt och det var jättefult och det bara... Oj, Skämtar du? oj, Oj, det här visste inte jag om. det visste Jag inte tror jag. Jo, du för tyckte att så här om artist- kändis, för det Ja, håller jag med kändis om. också, men artist är samma grej för mig. Det är så här, Mm. artister höjs oftast i skyarna och de så här, det är liksom Jag förstår vad du menar. den känslan hatar jag, och jag gillar inte ordet artist för det är så här, jag är artist, man bara, ja, men du är, för mig blir liksom, det blir en skillnad gentemot andra för att det är så mycket underliggande som ligger i det, just det namnet för mig. Mm. Så därför säger jag hellre att jag jobbar med musik, eller så. Jag tycker Men- det är väldigt svenskt dock. Alltså för artist är ju egentligen konstnär. Ja, egentligen. Och konstnär skulle ju du säga direkt, eller skulle jag säga i alla fall, var mer än någon som målar
och så. Ja. Alltså någon som gör konst. Mm. Men i engelskan så är ju liksom artist. Men Då det är gör ju man också någon konst sorts också. konst, alltså musiken är ju liksom konst. Ja men precis, det är ju det estetiska, Ja. så därför egentligen är ju artist allt. Man kan ju Exakt, vara exakt. parkourartist, man kan ju vara allt det där. Så att jag tycker det kanske är lite förvrängt din syn och lite, det kan vara lite försvenskat. Det kan det absolut vara, men jag gillar bara inte det ordet. Jag förstår. Men det är för att när man ser det i helhet så tänker man ju så, då är det lugnt. Men just i musikgenren så hatar jag det. Alltså Artist. jag brukar säga så här om någon frågar mig vad gör du? Typ så här, jag säger inte heller så här om jag är artist, utan jag brukar säga jag är sångare typ. Ja men det tycker jag är nice. Du dansar inte alltså? Jag är sångare och dansare, och jag brukar flippa ibland, jag brukar skriva låtar. Nej, Alltså, jag förstår. När man Jag säger inte, sångare jag så är det så här. säger inte heller artist för sig, men jag säger att jag håller på med musik. Jag har typ aldrig benämnt mig som det i och för sig, så det kan ju ha något med det att göra. Men back to the story, Ja. vi 4 artister slash sångare slash Dansare. whatever. Men vi dansar också, Ja, har gjort väldigt länge, i flera år. Jag skulle säga att vi är jävligt duktiga på det. kul. Och vi gör även volter i våra nummer och så. När vi uppträder. Och Precis. vi har hållit på i typ 3 år nu, släppt musik och Precis. har konserter och har världens bästa fans. Ja. Basically. Ja, det är lite det vi gör. Oh my god, de är famous. Folk Ja. kanske känner till dem som att Ja. de springer på gatan och skriker. Extremt hängivna. Men jag anar inte hur bra de är faktiskt. Så de är trevliga. Tycker de följer Så det mycket är oss det. i att vi är jävligt galna när vi jobbar och så. Och jag tycker att de följer med det ganska bra. Men grabbar, jag har en fråga. Hur skapades vi? Det är faktiskt dock en fråga som vi får sjukt ofta. Ja. Typ en Det av är ju de ganska mest intressant. Det är ju Nej, men intressant. det är det. Inte för att det är världens kanske mest intressanta historia, men Ja, Nej, men alla har ju olika liksom. Alla olika stories. nej, men så jag, Oskar och Felix kände varandra när vi var små, för vi gick på samma dansskola och har dansat tillsammans på den där danslinjen och dansskolan sen vi var typ 8 någonting. Vi säger alltid olika, men det var länge sedan i alla fall. Och sen så kom det en audition och vi sökte, vi 3, och vi lyckades hamna i gruppen tillsammans, vilket var jävligt tur eftersom vi kände varandra och var bra kompisar innan. Och sen träffade vi Omar för att han var redan Jag blev redan vald så att säga. precis på andra håll, för att du bor ju i Göteborg Exakt. och vi bor i Stockholm. Så då träffades vi och Efter typ flera månader efter audition-grejen i Stockholm. Precis. Och jag vet inte, mer intressant. Ja, men första gången vi såg var ju också i danssalen direkt. Jo. Direkt började vi dansa liksom. Så det är typ det. Det är typ det. Nu tycker jag att vi ska inte prata mer om oss, för nu tror jag att alla lyssnare, de läser inte det här, jag har fått en inblick i vad vi gör och allt och lite till liksom. Men vi har diskuterat, vi borde ta upp någonting som ska vara återkommande i varje avsnitt. Som Och då. det ska ju vara någonting som kallas för veckans chock. Och det är chockerande saker som har hänt var och en av oss under veckan som har gått då, tills vi sänder nästa avsnitt, som vi berättar och delar med oss utav här idag. Och det händer väldigt sjuka grejer i våra liv. Hela Dagligen, konstant, och det är så här, ibland så fattar man inte ens någonting liksom. Men Ogge, du berättade att du hade en sjuk grej som hade hänt häromdagen. Ja, men det var bara en konstig grej. Jag var på väg till kontoret och det var lite en sån här stämning. Man var ganska trött, vi hade jobbat dagen innan, ganska sent. Och så skulle jag köpa frukost, jag hade inte hunnit. Jag hade försovit mig också, tror jag. Det är ganska vanligt. Så då gick jag till en 7-Eleven som ligger precis utanför kontoret. Och så går jag in där och så plockar jag på mig någon kvarg typ, någonting. Och så går jag fram till killen som ska betala. Och så bara stirrar han på mig. Jag har hörlurar på, så att jag hör inte vad han säger. Så helt plötsligt börjar han prata med mig. Så jag tar av mig hörlurarna, lite så här irriterad typ. Och Sjukt svenskt. ja, precis. Bara, vad fan, prata inte med mig. Nej, och så säger han bara, du får de här. Det är en välsignelse. Och jag bara fattar inte riktigt. Jag bara, vad menar du? Nej, men det är en välsignelse från han där uppe. Och då bara, okej, vem känner jag där uppe som vill bjuda på en kvarg och en banan liksom? Som på taket. Ja, men typ. Precis. Och han bara, nej, Gud. Jag bara, nej, men det är lugnt, det är klart jag betalar så här. Så jag bara betalar och gick därifrån väldigt konfunderad. Jag vet inte, det var otrevligt att jag inte tog emot hans välsignelse, men det var en väldigt konstig grej i alla fall. Speciellt för att jag var så trött och förvirrad. Det där hände ju mig med samma kille. Gjorde det? Ja. Den precis, 7 utanför kontoret. Ja.
exakt samma sak. Jag gick in där och så skulle jag köpa någonting. Och jag visste ju att du hade pratat om det här. Så jag gick in och så skulle jag köpa. Och då så sa han att nej, det är lugnt. Vadå lugnt? Nej, jag vill välsigna dig. Bara shit. Jag var ju såhär, fan vad schysst. Typ. Han bara, nej men jag tror på det här med att välsigna folk. Jag har hittat honom. Jag hittar Gud. Och jag bara, vad fan, det är klart jag ska betala. Så här, han jobbar ju på Seven, det är ju en kedja. Han kan inte bara stå där och ge ut för gratis kvarg liksom. Eller det kanske han kan, jag vet inte hur det funkar där, att han blir riskerad att få sparken. Men det som är grejen är att jag tycker det är väldigt fint bara, alltså, så här, det tycker jag också. och det sa jag till han att så här, det behövs ju verkligen mer människor, alltså inte att man ska få ut gratis grejer, men att han ändå i hans tänk, i hur han vill bara göra en gott och göra en bra dag för folk liksom. För jag tycker man tänker för mycket på dåliga servicemänniskor. För det reagerar man på jättemycket, och vi människor väljer ju att titta på det negativa. Så vi säger så här, fan vad de är otrevliga i kassan där, och fan vad det är otrevligt. Men man måste ändå tänka på och säga till dem som verkligen är trevliga att fan vad bra att du jobbar med service och... Nej, så det hände mig också. Men det var lika, alltså så här, jag visste att det var han, men det var lika stor chock då, alltså, för man vet inte riktigt vad man ska säga liksom. För jag kan inte säga att jag är så himla troende av mig. Nej. Jag vet inte om du är det heller. Nej, inte jag. Jag vet inte vad det heter, ateist eller Men vad heter det? jag tror att om man går därifrån med grejer som han har givit, alltså han ryker ju på det. Alltså det är ju olagligt, de får inte ge iväg. Men det är det jag undrar, då undrar jag om de liksom säger till honom att betala det själv, eftersom att han gav det gratis. Nej, det är som att stjäla från företaget. Det är som att du stjäl pengar. Men då kanske han betalar det själv. Men om de kommer på han så blir det ju det. Han var ju ensam i butiken, men det finns väl övergångskameror så. Men det kanske ingen skulle kolla. Men ja, så är det ju. Eftersom att det är ett stort företag, det är inte hans företag. Det är inte Peppos Livs liksom, och det är han som äger varorna liksom. Peppos Livs. Ja, men älskar Peppos Livs. Peppos kan ge ut när som helst liksom. Det spelar ingen roll. Nej, sjukt, men intressant. Ja, det är verkligen en veckans chock. Men vi har varit lite inne på att vi ändå ska försöka, eller att de som lyssnar ska få ställa lite frågor som vi typ, eller alltså så här ämnesförslag som om vi ska diskutera någonting och de vill ha våra åsikter på saker och ting, eller om vi ska besvara någon viktig fråga. Man kan mejla in frågan då till podden@thefoodconspiracy.com och ställa sin fråga där, och så kommer vi få den och så kommer vi läsa igenom och göra ett urval och diskutera här i podden. Vi har plockat ut 3 stycken frågor nu idag. Och den första frågan är vad spelar ni för spel och om vi spelar något spel? Kul fråga. Ja, älskar spel. Ja, jag gillar också bra spel faktiskt. Vad spelar ni? Alltså det är ju lite dålig stämning här för vi spelar 2 olika spel. Jag vet, vi har en liten intern beef. Ja. Det är den stora elefanten i rummet. Jag personligen spelar ju mycket Dota 2. Det är ett dataspel. Ja, men det är i alla fall ett liknande, det är nästan exakt samma spel. Det är ett magispel än vad de andra 3 grabbarna här spelar. Yes, för jag, Felix och Omar spelar liksom tillsammans LOL. När vi, ja exakt, ett spel som heter League of Legends, som då är LOL. Ibland, men speciellt om vi är ute och reser och så här, och liksom jag inte har något att göra riktigt så här, på ett hotell eller vad som helst. Ja, vi 3 spelar och vi sitter här och spelar och försöker få den här jäveln Ogge då och komma över till oss och spela. Men då sitter han med exakt samma spel typ, för att det är egentligen, alltså det är samma grej, bara det är samma grund, bara att det är olika så här detaljerat och så. Ja, exakt, men man kan inte spela med varandra. Försöker vi få över han, men han bara vägrar och bara nej, jag ska... Och hans plan är att få över alla oss 3 till Dota, som han tror kommer lyckas med liksom. Men det som är grejen är ju att det var inte så att han spelade Dota hardcore när vi bad han att komma, alltså börja spela League of Legends. Han satt väl typ bara med sin mobil men det har jag märkt lite här va? Och det har vi, du och jag och Oskar pratat om. Att ibland så känns det som att du, Åge, du vill liksom... Det är någon typ av utpressning. Ja. Nej, men det här får du ta åt dig, så får du besvara. Det känns som att ibland, speciellt när vi kommer med någonting, alltså kommer med någon så här grej, någon typ av så här, nej men typ, vad fan var det mer? Det var inte bara League of Legends, det var något annat också. Ja, men typ så här serier, typ Game of Thrones, jag försöker få dig att kolla på, men det går inte. Så fort vi kommer med någon typ av så här
ja men gör det här är fett, så här, kolla på den här serien eller någonting så här. Som typ många gör. Som är trendigt liksom. Ja precis, exakt. då är det som att du ska gå emot trenden, men det känns personligt att det är bara vi som säger det. För hade det varit dina andra kompisar, då hade du bara, ja men lätt. men bara för att vi säger det, och vi bara, fan vi ska spela League of Legends, då var ju du i början, för då hade du inte dotat, du bara, typ sådär. Som att du bara inte skulle göra det. Lite som att du skulle irritera ett syskon. Fan, svara, jag fattar inte. Nej, bra fråga. Ja. Nej men jag tror att det är allmänt liksom, jag vet inte vad det är, men jag gillar ju att vara först på saker eller vara bäst på saker. Ja. Och det är ofta svårt när det är trendiga grejer liksom. Jag lyssnar ju oftast inte på topp 100-listan på Spotify för att alla andra lyssnar på det. Egentligen inte av den anledningen, men kanske ligger någon typ av grund i det, att jag tycker om att lyssna på musik innan det blir stort. Och samma sak serier, att jag tycker om att kolla på serier och sen när jag kollar klart på den, då blir den stor. Inte för att det har med mig att göra, men jag tycker om att vara först på saker. Och samma sak när det kommer till spel, att jag så här, spelar någonting som jag känner att det här kan jag bli bäst på. Och om det är liksom ett stort spel som typ League of Legends och sådär, då är det typ omöjligt att bli bra på det. Men jag är lite svårt för det där, för liksom det där med att du inte ska lyssna på mainstream musik heller och allt det där. Men det gör ju det en del ändå. Jo, men det är. Men att så här, det är ju bra att inte alltid vara bäst. Nej. I spel, tycker jag. Varför det? Nej men för att man behöver inte vara bäst i allt. Nej det behöver man inte, men det är kul att vara bäst. Ja fast jag tror man blir en större människa om man klarar av att inte vara bäst på allt. För då kommer du bara hålla dig till saker du är bäst på. Så du menar att den dag man kanske förlorar, då har man ingenting kvar typ? Ja men bara du ska leva ett liv där du bara gör såhär, jag är bäst på det här så jag håller mig till det här. Nej. Man måste ju, eller alltså du har ju rätt. Man måste ju våga vara där nere. Fast, ja, du har ju rätt 50%, men 50% tycker jag också så. Och det är sant. Däremot så tror jag att, nu kanske inte det här riktigt stämmer in på det här samtalsämnet, men jag tror ändå på det grejen att om du gör saker som alla andra gör, eller lyssnar på samma saker som alla andra gör, då kommer ju det resultatet av det du gör bli som alla andra. Om du gör saker som inte alla andra gör, då kommer du kunna få ett resultat som är nytt. Och jag tror att det är sådana grejer som kan växa, eller sådana grejer som man också utvecklas av. Jag tror att folk kommer bli lite förvirrade nu. Ja, jag hänger faktiskt inte riktigt med, för jag tänker på andra saker. Jag läste på den andra frågan och jag bara ångesten så uttalar den här frågan som kommer, för att det är liksom, det är en person som undrar hur vi liksom så här, ja, ni vet. När man har på toaletten, hur man liksom, men liksom hur man kissar, man bajsar och hur man städar upp. Hur städar ni upp efter er själva på, när man står det hur städar ni upp? Nej men jag tänker kan du bara läsa det, hur Oscar? vi torkar oss i stjärta. Ja. Fan, tala Gud. klarspråk. Ja. Han har ju sagt att han är invandrare, han fattar inte. Hallå Oscar, om du tycker det här är så jävla jobbigt och inte vill svara på det här, gör det på ett annat sätt som är pinsamt då. Som egentligen inte du vet, så använder du typ så här händerna. Ja, han det kör, känns som ni det. vet att förr i tiden då hade man en så här stjärtskrapa. Va? Ja, man hade en planka. Vadå, som typ en sked? Känns jävligt onajs. Oh my god, så du har testat? Strävt i anus. Varför kommer det alltid tillbaks på mig? Jag vill inte prata om sånt där. Så här, jag har inte testat det, men då skrapar man. Och du tänker att Oskar gör det, fast jag tror inte han har en stjärtskrapa, utan han gör det med händerna. Ja, men det är för att han är så jävla nervös för eller att löv. säga. Naturligtvis använder löv. Alltså alla människor på den här planeten torkar sig efter att man har bajsat, och alla på den här planeten till och med maskar bajsar. Jag. Ja, det hoppas jag också i och för sig. Men okej, då tror jag frågan har ju med hur du gör med toapappret. Ja. Om du viker eller om du knögglar. Ja, Ogge, först ut. Jag ser bara ett möjligt alternativ i denna fråga, och det är ju att man viker pappret. Det är självklart. Jag håller med Ogge. Det är ju självklart för mig att man viker pappret. Alltså jag förstår inte det här. Jag viker också pappret egentligen. Eller vadå egentligen, jag menar att jag gör det liksom. Men Felix är barbar. Jag fattar faktiskt inte det här. Jag har testat att vika en gång. För så här, jag viker inte, jag Du skrynklar, klunkrar. Knögglar, jag knögglar, och det har jag gjort ända sedan jag var barn. Och jag tycker väl att det är smidigt. Det känns som att i den här viktekniken är någon typ av återvinningsgrej som känns sjukt. Och du säger det äckligt, som att det skulle vara något dåligt. Nej men, sorry, men det är lite äckligt. Om man tar ett papper, svika och sen vika över. Men alltså det känns... man gör ju flera gånger, inte så att du lägger på ett lager liksom. Okej, men nu säger du det som att det är något äckligt. Jag resonerar som att knöggel också är rätt äckligt. Nej. För det känns som att... För tänk,
Okej. Nu håller du käften. Nej Fan, jag men hade så alltså, bra att säga. när man knögglar då fan vad vi går in på detaljer. De Ja, som men lyssnar fort, kommer ju fort, bara så här: nu är det fan nog med den här Men så här, podden. alla har ju Men- varit där. Nej, ja, precis, och alla tycker att det här är intressant egentligen. För att om du knögglar pappret, då känns det inte som att du får lika bra fäste. Och då känns det som att då sitter du där med konkelbär sen. Men vet du vad jag tänkte på? Vänta. Det är så äckligt. Vet du vad jag tänkte på? Berätta. När man, vad heter det? Knögglar. Knögglar. När man knögglar pappret. Tänk om du så här du torkar det, men sen när du typ ska slänga det så bara exploderar det och du tappar det och du får det typ all over you. Vadå, du menar att det vecklas ut? Ja, eftersom att det är inte alls liksom Det är inte så att det är styrt. elastiskt papper. För fan, när du knögglar så är det ju kvar. Men vadå, så. det kan flyga en liten pappergrej liksom, vad fan vet jag? Jag förstår hur du tänker, men Men att du håller med fingertopparna liksom. Nu droppar vi den här Alltså bara- diskussionen, jag får panikångestattack så. Men så här, den är väldigt intressant och det är många som tänker på det här, det är bara folk vill inte prata om det. Nej. Jag är en av de som absolut inte vill prata om det. Jag tycker inte alls det är pinsamt Men faktiskt. snälla återvinn inte, Jo! det är ohygieniskt. Men- Tänk på miljön. Vad ser ni mest fram emot med Chile? Och då Chile, jag fattar inte. Chile, vi ska ju till Chile fast vi egentligen Varför söker du så är i konstigt? Chile när den här podden har släppts. Precis, vi är Mm. precis kommit fram. Exakt, så vi är egentligen i Chile nu. Ja, Så vad ser vi mest fram emot Chile? Jag kan säga så här. Jag ser mest fram emot 1. Det är Sydamerika, det är Mm. mitt hem. 2. Spanskan, 3. Maten, 4. Solen och värmen och allt. Alltså det är bara bäst. så här, det kommer vara svårt att få Omar att jobba på den här resan. För Det kommer känns vara som att svårt. Det enda han vill är att bara Jag ser fram Hem. emot att slippa prata. Vi kommer ha Omar som tolk, han kommer ju kunna, Ja, det han kommer bli prata i asnice. Det allt. skulle vara så jävla kul att typ såhär prank er, komma med såhär värsta gänget och så bara så bara kommer de ut och så bara slänger och försöker, och så döda Försök- och skriker nej. gringos och Nej men precis när ni så här, när något dåligt ska hända och så bara prank, då kommer jag ut där med värsta pengarjackan och bara yo, så här, värsta gangstern i Chile liksom. ja, det låter jävligt kul. Det skulle vara så Eller bara kul. att du prankar oss med när du översätter för oss. Ja det är Och så bra kan, idé. så kan du säga att typ till någon, när du står och snackar med någon grabb, och så kan du översätta att vi bara, de tycker att du är ful som fan, Ja, så slår ner oss. Det är Ja. en kul prank också. ja, Du ska väl Men det är kul. jag har bara svårt att typ tänka mig hur det är där nere, för jag har aldrig varit i Sydamerika. Sydamerika. Så jag vet inte liksom. Nej, jag hoppas det är varmt, antar jag. Det är typ 25 plus i alla fall. Jag antar det. Du har ju det- snackat om att bli 100% black där alltså, Jag i din hud alltså. Sydamerikansk sol är my shit. Det är ditt shit. Mhm. Mm. Kul! Intressant, det kan ju inte bli tråkigt tror jag. Det kan ju bara bli kul. Nej, det Ja. kommer bli amazing. Men vi ska jobba också, glöm inte det, Omar. Jaha, Ja. vi kör, okej. Ja. Jag är lite otaggad på den där flygresan som är 17 timmar från Paris. Otaggad sa du? Ja, jag är otaggad. Jag vet inte, jag kommer ihåg att när vi åkte till LA, och när vi åkte direktflyg i alla fall, Mm. så är det ju 11 timmar. Mm. Och då brukar man ju tröttna de där 3 sista timmarna, och då får man lite klaustro och det är lite sådär. Och nu är det 17 timmar. Då kommer jag ha typ 7 timmar där jag håller på att tröttna Ja. och få klaustro. Och sova på plan är ju Hemskt. Omöjligt. jag har aldrig somnat på plan någonsin. Jag brukar, Det hade ju någon gång när vi åkte first class till LA. Så sov jag då? Ja, jag tror jag kan säga så här. Jag First sov, class till LA, då körde jag Pokémon hela resan. ja det är fan sant. Just Jag körde ju Jag sov 1 timme, till och med first class. Jag låg nästan så här helt rak Mm. på den där stolen. Ja. Och vi var där i 12 timmar, jag sov typ 1 timme. Jag kan inte sova på plan alls. Dock, det var Inte heller. ingen bra first class. Jo, Ja, Oskar. skämtar du? Ska du klaga Ja, nu? Oscar Du kunde ju flyger sitta private. på andra klass nästa gång om du vill. Här har vi pengasnubben Oscar. Ja, Oscar. Det är ingen pengasnubbe, jag bara sa att den inte var bra Vart är first class. rödvinet first class? Men har du något att jämföra med? Nej. Nej, exakt. Okej, Men det var väl typ Det allt var- om Chile, eller? ja. Eller har Nej du men något mer att vi säga? ser fram emot att åka runt till radiostationer också, Mm. tycker jag. Och gigga. Vi ska sjunga. sjunga och sådär. Det ska bli jävligt kul faktiskt. Jag spelar gitarr och... Ja men det var roligt, fan. Det var de där 3 frågorna va? Ja, Ja, men det var det. återigen, om ni vill ställa frågor så skicka in dem eller mejla dem till podden @thefooconspiracy.com. Och kom ihåg, roliga frågor. Konspirationen, ja Inte typ så här favoritfärg eller favoritmat. Intressanta frågor, Riktigt oväntade frågor. ja. Yes. Jag tror de kommer klara det skitbra Ja. faktiskt, jag tror fan inte. Våga liksom. Okej, så det här var första poddavsnittet. Ja. Mm. Fan det vad var kul det. det har varit. Väldigt kul. Jag ser Det fram var- emot alla mer. Mm.
Men vi har varit lite trötta idag. Jag hoppas inte folket har somnat när de varit på väg vart de nu ska. Vi spelade ju faktiskt in musikvideo igår, väldigt, väldigt sent. Repade från 10 på morgonen och så spelade vi in till 12 på natten. Vi spelade in faktiskt musikvideon till Who Doesn't Love Love som kommer ut på fredag. Det ska bli kul. Vår nya singel. Så lyssna på den. Den är även skriven av Omar faktiskt. Ja, så att, speciell låt. Excited. Bland annat, jag får inte glömma de andra 2 låtskrivarna. Ja, men det är Robban och Jerker, kungar. Ja, och det var väldigt mycket snack om oss själva och Fo och sådär. Och det kommer vi såklart snacka om, men det kommer vara lite mer kanske personliga grejer i de nästa avsnitten. Men för er som inte visste vilka vi var så kanske ni nu har en inblick i vilka vi är. Förhoppningsvis. Och förhoppningsvis vill lyssna vidare och inte så att vi skrämde iväg er. Och ni vet hur vi torkar oss i stjärten. Och det är väl ändå det viktigaste. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket hörni. Vi hörs nästa gång.